Och vara kreativ, för det är det det ska handla om nu. Eller i alla fall det ena av dem. Ja, precis. Att vara kreativ. Precis. Och det där tror jag är någonting när man säger så här, bara, nu ska vi prata om att vara kreativ. Så tror jag att 8 av 10 som hör det tänker bara, jobbigt. För det finns någon form av, vi har en så här förutfattad mening om vad det är som inte stämmer. Och vi tror att men det är någon så här kreativitet, det har man ju eller så har man det inte. Eller man är som din kompis, man har som ett vitt papper och sen så gör man en massa grejer. Men för de flesta är det inte så. Nej. Och då blir det jobbigt när någon kommer och säger att på det här mötet ska vi vara lite extra kreativa. Och så bara, men det där är för att vi har ett missförstånd vad det är. Och grejen är att egentligen så har vi alla förmågan att vara kreativa. Det är väldigt lätt och det är väldigt roligt. Man måste bara veta vad det är. Och folk överlag, de upplever inte sig själva som speciellt kreativa, och ställer man en kreativ fråga som du fick fråga om det här gamet, Peter. Nu vet jag inte om du hade hunnit tänka på det till och med. Nej. Men vad sa du? Du sa man kunde pilla ut man telefon. kan peta naglarna, man kan peta ut telefonen, man kan stoppa in det som ett örhänge. Och de 2 senaste där har ju inte ens du kommit på själv, utan det är ju saker som du har sett folk göra eller gjort tidigare, så det var inte ens en ny tanke. Men, tack för det. Ja, men det är så det är ungefär, vi kommer på 2-3 grejer när vi blir pressade in mot ett hörn. Och bara för att visa att vi verkligen, det är så här vi är normalt, så gick jag ut på stan och så frågade några människor samma fråga. Tala om vad vi kan göra med det här gamet. Och vi kan se vad de svarade bara. På en skala från 1 till 10, hur kreativ skulle du säga att du är? 10. En 10? Ja. Okej. Då tänkte jag att du kan ge mig några kreativa användningsområden för ett game. Du kan få upp ett lås med det. Ja, jag är ganska kreativ. Jag tror 9, bara för att inte säga 10. Ja, det inte säga 10. Bra. Då tänkte jag att du skulle få ge mig lite kreativa användningsområden för ett game. Oj. Ja, jag gör det inte nu, men man kan ha det som örhänge till exempel. På olika ställen i kroppen. Sen hårspänne också. Nej men gud, var jag så lite kreativ? Jag kommer inte på något mer. Kan använda det som tandpetare om man vecklar ut det. Bra. Man kan använda det som en sträng om man vecklar ut den på en gitarr eller ett instrument om man anstränger sig väldigt hårt. Har du gjort det? Det lät nästan som du har nej, men jag försöker komma på kreativa saker här. Sätta på papper. Sätta på papper, ja. Det är väl det som det är till för. Ja, precis. Ja. Det. Något annat? Oj. Inte för jag kommer på rak hand. Ja, och så här ser det ut när vi blir ombedda att man kom på något kreativt. Vi är inte bättre än så här någon av oss. Och nu var det här ändå människor som sa att de var 9-10 i kreativitet. 60% av alla man frågar säger att de är nog under genomsnittet i kreativitet. Grejen är att det är en matematisk omöjlighet. För 60% kan aldrig vara under genomsnittet. För då sjunker ju genomsnittet. Så det är ju något problem med det här. Och det är för att vi tror att kreativitet ska bara komma till oss. Men John Cleese sa det här bäst. Han sa att kreativitet är inte en förmåga, det är en arbetsmetod. Och jag lärde ut den arbetsmetoden, jag ska lära er också, men jag lärde ut den till de här människorna. Det tog 2 minuter, jag ljuger inte, 2 minuter att göra det. Så här gör man för att vara kreativ. Och sen ställde jag samma fråga igen. Vad kan du göra med det här gamet? Och vi kan kolla vad de svarade 2 minuter senare. Okay. Man kan använda gem som en form av bestick om man äter. Gem är ganska fin symbol, till exempel för kärlek. Håret flyger runt och sådär. Då kan man använda det som en liten hårnål. De flesta galna idéer jag har faktiskt. Så kreativ är jag. Om du har en karta så kan du pricka ut länder. Om du skulle ha en trasig sko så kan du laga skon. Om du har en drink så kan du använda det som en drinkpinne. Typ Ohio. Laga sin kostym, sina kläder, kanske fixa med håret. Han har ju så här coola frisyrer och sådär. Du kan ha det som en nål, du kan picka hål på vattendroppen. Och hänga fast tavlan. Bygga sitt eget pussel. Man bygger som ett hjärta av alla gemen. Om man har tappat bort nyckeln kan man ta ett gem och försöka få upp låset. På en hamburgare kan man veckla ut gemet och trä på lökringar och så att du bygger din egen hamburgare. På en cykel kan du sätta färgglada gem i ekrarna. Man har en chipspåse, kan man stänga igen den med gemet. Man kan använda det som bokmärke. Sticks, man käkar lite mat. Om man har en skjorta kan man använda den, stänga igen en knappslipsnål också. Och jag kommer nog inte på något mer nu. Det känns ju nästan som att du har fuskat, höll jag på att säga. Samma människor 2 minuter senare. Ja, men det är helt otroligt. Ja, visst är det.
För så här är det, kreativitet för de allra flesta av oss så kan det inte födas ur ett vakuum. För vissa kan ju det, som din vän berättar om, men för de allra flesta så kräver vi input. För en kreativ tanke, det är en tanke som vi inte har tänkt tidigare. Och hur man skapar den tanken är att man tar det problem eller det man jobbar med, i det här fallet frågan om gamet, och kombinerar med någonting man inte har tänkt på tidigare. Det var vad jag bad de här människorna göra. Jag gick till mig så långt så att varje människa fick bara se 5 stycken bilder så här. Och jag sa kombinera gamet med en hamburgare, ett pussel, en cykel, ett lås. Och då direkt kom vi på grejer som vi aldrig hade tänkt på tidigare. Nu kan man ha en massa invändningar mot hur det här liksom kan vara praktiskt användbart. Och jag kommer bemöta alla dem. Men först vill jag bara nämna, hur får man en massa intryck man inte har haft tidigare? Om inte jag förföljer den och visar bilder hela tiden. Och det är väldigt, väldigt lätt. Konststycket är bara att bestämma sig för vad intrycket ska vara i förväg. Man kan bestämma sig för att jag ska använda det första röda föremål jag ser. Nästa reklamfilm jag ser på tv. Jag ska läsa en tidning jag aldrig har läst. Det spelar ingen roll. Konststycket är bara att man måste bestämma sig först. Sen tar man del av det intrycket och sen ger man sig inte förrän man har hittat en koppling mellan det och det problem man arbetar på. Eller det man går och funderar på. För vår hjärna är programmerad till att skapa mönster. Förr eller senare kommer vi alltid hitta en koppling. Den kan ju förstås vara skräp. Jag menar, om man har ett problem med, jag vet inte hur jag ska uppfostra mina barn, och så ser man en reklam om hundmat. Ja, det kanske inte kommer lösa problemet. Men förmodligen har du ju fastnat i ditt problem och nu kommer du tänka en helt ny tanke du aldrig har tänkt förut, som öppnar upp det här, som gör att du kommer tänka nya tankar som leder till nya tankar. Och någonstans där börjar det bli intressant. Dessutom är det så här att det här är också ett sätt att skapa kvantitet på tankarna. Ni hörde ju de här personerna bara spottade ur sig tankar. Du får ju upp volymen på det. Och det är väldigt bra. Och då kan man invända, men det tar väl lång tid, gör inte det? Nej, det gör inte det. I en jätteintressant studie så slänger man in 40 studenter i ett rum i 45 minuter och så fick de göra som den första GM-övningen, bara sitta och tänka och försöka komma på nya snacksidéer till ett snacksföretag. Smaker, former, färger och så. Och så kom de ut därifrån och så hade de 29,7 nya idéer, 30 säger vi nya idéer. Sen tog man 40 nya studenter in med de 45 minuter i samma rum. Samma uppgift, kom på nya snacksförslag. Men de fick tillgång till den kreativa arbetsprocessen. De hade tillgång till internet, tidningar, musik och lyssna på smakprover, annonser. Och när de kom ut, samma tidsrymd, hade de 310 nya idéer. Så det tar inte längre tid, vi får idéerna mycket snabbare. Då kan man också invända, jag ska bara ta den här också, att men en mängd idéer säger ingenting om hur bra de är förstås. De kanske hade 300 skräpidéer. Skulle kunna vara så, men det är inte så. Det har nämligen visat sig att antal bra idéer som en grupp människor har jämfört med antalet totala idéer i den gruppen är alltid konstant. Det betyder att om en grupp människor har en bra idé på 10, kommer de ha en bra idé på 10 oavsett om det totala antalet är 10 eller 100. Och det betyder att om vi överför det här till de här studenterna, de som kom ut, om de hade en bra idé på 10, de som hade suttit och tänkt och kom ut med 30 nya idéer, de hade alltså 3 riktigt bra idéer bland dem. Men de som kom ut med 310 bra idéer, de hade 31 riktigt bra idéer bland dem. Och när vi ska hitta den där idén som förvandlar livet, som förändrar allt, var hittar vi den? Bland 31 idéer som konkurrerar med varann eller bland 3? Och det tar inte längre tid och det är mycket, mycket roligare dessutom. TV4.se kan man använda den här till och så trycker man in sig på det så kan man lyssna till Henrik en gång till om man vill ha det ännu mer detaljerat och noggrant. Tack för idag, Henrik. Tack för idag. Tack, Henrik.